allihopa! Jag tror inte att ni kan se mig, men idag ska vi göra något helt galet. Jag ligger etta. Idag ska vi bära en stol 10 gånger. 100 kilo med en hanten. Då har jag gjort jättemycket med hanten 100 gånger varje gång. Och då så var det 1 ton och 100 kilo. Så mycket lyfter jag. Så nu kan jag göra lite grejer som är roliga. Så om ni vill att jag ska göra något, kommentera i kommentarsfältet nere där. Så kan ni se, så kan jag se vad ni skriver. Och ni kan också titta på andra. Och likea videon om ni gillar den. Prenumerera. Och ring i klockan. Så ni aldrig missar en video. Det är väldigt viktigt. Och som alltid, ha en bra dag.